Ni kommer få ytterligare tillfälle att skrika ut det glädje jag lovar. Men innan vi fortsätter, då har vi Robban. Robban och sen kom fram här. Han har nämligen denna domarens gunstling, som alltid är bäst kompis på planen med domarna, har snott domarens headcam. Ser ni det? Så nu skulle jag vilja, kan vi få se alla händer i luften? Och så hälsar vi på Robban. Kan du svepa lite så, Robban, med headcam runt så vi ser hur mycket folk... Dra in på huvudet så framåt. Lite sakta så vi får med alla. Upp med händerna, hälsa på Robban! Headcam där! Kan ta med laget med här som jag likadant tycker. Är ni med, grabbar? Kom igen! Hela gänget. Det är bra. Var de tog med? Det var han! Ja! Och så smyger jag in lite av det som vi aldrig gör på P4, lite reklam. Imorgon kan du...